Hej Thomas. God morgon Marcus. Glad första advent vill jag säga. Ja, detsamma till dig. Har du tänt alla ljus, eller tänt första ljuset så ska jag väl säga. Jag har ju bara elljus. Ja. Du har bara elljus. Ja, men det är fint det också. Det har vi här med. Ja. Vad ska vi göra idag, Marcus? Ska vi få reda på lite väder som kommer den här veckan? Och efter veckans väder kommer det här nyhet. Det är för att varje måndag när det är första advent så kommer det vara veckans julsång. Jag ska sjunga. Vad spännande. Först blir det veckans väder, så ska ni få ta reda på vad det kommer vara för sång. Ja. Det är måndag och då är det 3,7 millimeter regn. Ja, det regnade i morse faktiskt. Ja. 7 grader. Mm. Och imorgon kommer det vara 12,1 millimeter snö, tror jag. Mm. Och sol. Och då är det 2 grader. Okej. Okay. Och det kanske lite snö imorgon då. Ja. På onsdag då är det 0,0 millimeter. Då är det ingen regn. Härligt. Och då är det sol minus 2 grader. Det låter jättebra, Marcus. Men det kommer bli kallt. Ja, det blir minusgrader, hörde jag. Ja. På torsdag då är det ingen regn. Bara sol och moln. 0 grader. Okej. På fredag då kommer det vara 1,3 millimeter regn. Och sol. 1 grader. På lördag då kommer det vara 0,4 millimeter snö. 0 grader. Det är kring sträcket där, ja. Och på söndag då är det ingen ro. Då är det ingen regn, bara moln. Ja, vad härligt. Ja. Vad spännande. Ja. Och nu, eftersom det är första advent, så kommer veckans julsång vara Hosianna. Det låter jättefint, Marcus. Ja. Då kör jag igång. Hosianna, Davids son. Välsignad vore han. Välsignad Davids son. Som kommer i Herrens namn. Hosianna i höjden. Hosianna, Hosianna. Hosianna, Davids son. Som kommer i Herrens namn. Vad tycker du? Jättefint, Marcus. En liten applåd för mig. Ja. Jajamän. Härligt. Brukar ni gå på kyrkan under första advent? Ja, ibland har vi gjort det. I år gjorde vi inte det, men det, ibland gör vi det. Vi kommer nog gå vid något tillfälle i alla fall här, något av de andra. Vi har ju några adventssöndagar kvar. Ja. Var du med någon år sedan i adventskören? Nej, jag har nog aldrig sjungit i adventskören, Marcus, någon gång. Inte vad jag kan påminna mig. Kanske när jag var lite yngre, när man var med i de här J-et och sånt som fanns då. När man var kanske bara, kan man vara 12-13 år eller någonting sånt där. Ja. Vilken kyrka var du förut någon år sedan?
Då, när du var på första adventsgudstjänst. August, ja, det var med mamma sist ska jag säga att jag var iväg. Och då var den faktiskt i Hallsberg kyrka. Men det är rätt så länge sedan nu, Marcus. Ja. Då säger jag glad första advent. Ja. Och så hörs vi igen nästa måndag då. Nästa måndag, då kommer det vara mer veckans julsång. Men det får ni se då. Precis. Då säger vi hej då. Hej då. Glad första advent.